Hjälp, vad tradigt det är med Fairtrade hit och rättvis handel dit. Är det inte mest rättvist att bara handla av alla? Ja, alltså, det kan ju vara krångligt med alla märkningar och sådär, men så här kan man också tänka. När vi köper någonting så ger vi våra pengar till det företaget som gör grejen som vi vill ha. Det stärker ju dels företaget vi har kontakt med och skickar också en signal till andra företag om vilka produkter vi tycker om. Om ett företag gör blå tröjor som håller längre och ett annat företag gör blå tröjor som går sönder direkt, så köper vi nog från företaget som gör hållbara tröjor. Det skickar ju en signal till det andra företaget att vi vill ha hållbara tröjor och knuffar ju dem i riktningen för att börja göra kläder som håller längre. Precis så är det med Fairtrade och varför vi vill köpa Fairtrade-saker. Fairtrade är ju en märkning som också är en garanti för att grejerna har kommit till på ett schysst sätt. Att arbetarna har fått rätt betalt och sådär. När vi köper saker märkta med Fairtrade så stöttar vi dels det schyssta Fairtrade-företaget och visar också andra företag att de borde ändra sig. I Ekumenia så tror vi också att det spelar roll hur vi som organisation gör. Sen väljer ju varje medlem vad den gör på sin fritid. Men när det är Ekumenias pengar som ska användas så är det framför allt Fairtrade vi vill stötta. Vi tror helt enkelt att det spelar roll att Ekumenia som organisation gör genomtänkta val som vi tror skapar en lite bättre värld. Är du med på nu varför det är värt att kasta en lite extra blick på bananerna? Ja, just det. Jo, men det är jag nog. Då blir det ju egentligen mer rättvist för de som har det sämst. Eller hur? Precis så.